Ska du välja skola? Jag har ett gott val att vara i vårdskolan. Du också. Ska du välja skola? Jag har ett gott val att vara med i skolan. Fußballspieler, ein Leben Baller. Baller. Bästa med vår bärskola är att det är en F9-skola där alla går tillsammans. Lekytor och odlingslotter och hönsen förstås. Och kanonelever. Det är det bästa av allt. Så har vi kravkaffe förstås. För att hålla ordning på böckerna så har vi en mapp i varje ämne i olika färger. Vi är en skola som bryr sig och som sätter trygghet och kunskap i centrum. Vi arbetar för varje elev ska lyckas. Som människa, som elev. Därför, välj Vårbergsskolan du också. Tillsammans gör vi en bra skola bättre. Eller hur? Ja.